Allihopa, Amanda heter jag och på min bloggkanal kommer jag prata om lite tips och tricks, roliga situationer jag hamnat i, tankar och funderingar på som jag har, hur det är, vad som gäller hur det är att vara mig och hur det är att vara tjej. Idag kommer jag berätta om 10 tips som jag kan ge er för hur man ska lyckas på en Tinder-dejt. Jag har nämligen gått på några stycken nu och skulle vilja säga att jag vet vad som funkar och vad som är big no-no. Tips nummer 1. Säg hej, sen personens namn och ge en kram. Antingen med liksom en arm så här, du vet, eller med båda. Beroende på hur avslappnad du är och vad som känns bra för dig. Liksom. Tips nummer 2. Var nyduschad, använd parfym och deodorant. Tips nummer 3. Ha hela och rena kläder. Tips nummer 4. Ställ frågor om personen. Vad som helst. Fråga på, fråga på. Kommer inte med personen med en full fråga, kanske hon eller han är lite nervös. Fråga vidare. Prata vidare. Försök hitta något gemensamt samtalsämne. Snacka om vad ni ska göra i sommar. Prata om vad personen har haft för intresse. Visa att du har läst personens profilbeskrivning på Tinder. Det är ett plus. 5. Ta initiativ. Om ni ska ta en promenad, visa att du har tänkt ut någonstans ni ska gå. Eller ska ni gå och ta en kaffe? Ha ett förslag på något ställe ni kan gå till. Så att det inte blir det här. Vart vill du gå? Jag vet inte. Vart vill du gå? Jag vet inte. Och så blir det så här stelt, konstigt och jobbigt. Över en sån enkel grej. Bara fett onödigt. Gör inte så. Tips nummer 6. Var inte rädd om det blir lite tyst. Herregud, det är normalt. Ni känner inte varandra. Ni vet kanske inte alls speciellt mycket om varandra. Jag brukar gå på Tinder dit ganska fort. Jag gillar inte att ha brevvänner. Jag vill träffa folk. Och då är det helt normalt om det är lite tyst ibland. Det gör inget. Le, var lite glad. Skämta. Jag vet inte. Säg vad som helst. Eller säg ingenting. Var tyst. Det gör inget. Tips nummer 7. Säg inte allt som du tänker. Hoppas du på att personen ska följa med dig hem efteråt? Berätta inte att du har liksom panikstädat lägenheten. Snacka inte om ditt ofräscha badrum. Det är avtändande och så blir det liksom osexigt och stressande typ för personen som du säger det till. För att den kanske inte alls hade tänkt att gå hem till dig. Och nej, säg inte allt du tänker utan håll vissa grejer för dig själv. Tips nummer 8. Berätta någonting som är lite typiskt roligt om dig själv. Jag är ju ganska rolig. Eller jag var i alla fall alltid rolig på alla mina dejter. Jag brukar ofta berätta något lite avväpnande och klantigt jag har gjort. Om jag kanske nyligen har ramlat på något litet roligt sätt. Typ en grej som jag berättar både för kompisar och folk jag träffar nu är när jag ramlade på en sån här träbox på gymmet. Snavade med foten ovanpå den jag skulle hoppa över. Ramlade över den, gjorde ett faceplant. Hela gymmet hörde, alla vände sig om och tittade på mig. Jag var helt röd av skam i ansiktet. Det gjorde inte ett dugg ont för jag hade så mycket adrenalin som pumpade runt. Jag är typ blå i alla fall på ena benet. Men det är ju roligt. Man skrattar åt sig själv, man bjuder på sig själv. Du bara visar att du är en skön person liksom. Det är en bra grej. Det gillar jag. Tips nummer 9. Vet du redan efter första dejten att du inte är intresserad av att träffa personen igen? Och du är ganska säker på det. Och personen frågar, vill du ses igen eller ska vi byta nummer? Var ärlig och säg på en gång typ vad du vill, men bara säg typ. Nej, jag kände inte att det klickade så mycket eller... Du är väldigt charmig och fin, men jag tror inte vi har så mycket gemensamt. Gör det på en gång, så inte personen behöver gå vidare och kanske tror att det var en jättebra dejt och
går och får upp massa förhoppningar och sen svarar inte du på smset sen. Jag menar, det är ju bara onödigt. För de flesta vill ju ändå att det ska bli något förhållande i slutändan, och då vill man inte hålla på att slösa massa tid på grejer som inte funkar. Funkar inte för dig, så jag menar, då är det lika bra att bara lägga ner istället. Om du däremot känner att du gillade personen och att du skulle vilja träffas igen, ge då en ordentlig då-kram med båda armarna. Säg liksom tack för en fin dejt, det var jättetrevligt att ses. Ge en kram och säg hej då. Om du vågar, om du känner för det, kan du dra ett sms eller skicka ett meddelande sen. Bara, tack för en fin dejt. Hoppas, känner du för att ses igen? Eller hoppas du, jag tyckte att det var kul, hoppas du också tyckte det var roligt. Eller någonting sånt. Men är det enkla hej då kram. Ingen jävla fuffens nu, utan var lite modig. Det här var alla mina tips hittills. Tror att jag även ska göra en tipsvideo hur man får matchningar också. Vänta på det här också. Ha det bra allihopa, tack och hej.